God morgon och hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt på JLC-kanalen. Nej, ni är inte med alls. Ni är inte med. Jo, fem jävla är det. TV4. TV4. Va? TV4. Nej. Va? Nej, vi gör redan... Jo, det stämmer. Är du bäng eller? Nu är du ju... Du, lyssna här då. En gång. Vänta, klipp där. Såja, Tom. Nej, jag satte ju den. God morgon! Hjärtligt välkomna till en ny video på JLC-kanalen. Yep. Vet du vad, jag vill börja med att säga så här. Vi har sett att de här kommande, eller 90 dagarna som har varit, vi har haft så här många unika tittare har vi aldrig haft. Alltså tittare som inte, alltså, som har varit första gången på kanalen. Yep. Och du får jättegärna prenumerera. Gör du inte det så hade du blivit superglad ifall du gjorde det. Gör det. Nu ska vi reagera på föräldrarna igen. Avsnitt 5. Avsnitt 5, ja. Vi kommer se slutet på avsnitt 4 och sen början på avsnitt nummer 5. Och hela skiten. Alltså det är så här, vi får ju bara slappa till 4 röster in för att det ska vara lite spännande för er. Vi får inte avslöja. Nej, och då kan ni, om ni känner att ni vill kolla ändå, så gå in på länken i beskrivningen, TV4 Play liksom. Ja. Så, men vi kör på. Mm. Så... Ja. Nu kör vi. Nej, äter väl för fan inte hamburgare med bestick. Jo, det gör vi. Det gör vi visst. Ha. Ain't nobody fresh as me. I'm sexin' and I grow. I'm sexin' and me. Real. Kör vi. Vem tror du är en förrädare? Det är jättetufft att vara en förrädare i det här spelet. Och jag vill verkligen hålla både Katja och Filip bakom ryggen. Men hur sjuttsiken ska jag göra nu? Katja har röstat på Filip. Ska rösta på Filip. Oh, ja, absolut. Gör de. Ja, vi måste ju gå ihop. Mia har också gjort det. Vi måste hålla ihop. Och jag tror... Mia har också gjort det. Hon har med röstat på Filip. Ja, Katja har fått henne att tänka till lite där. Ja. Hörde du inte? Vi tror jag måste gå ihop. Ja. Hon sa, vi måste gå ihop, vi trogna. Men vet du vad jag tänker bara? Om Mi, nu ska jag inte avbryta, sorry, men nu gjorde jag det ändå. Om Katja och Mi väljer att lägga sin röst på Filip, så kommer han ju, alltså det hade varit skitsvårt själv att hålla tillbaka sin reaktion på att de sviker honom. Och då kommer ju andra runt bordet se, bara, oj jävlar vad han reagerar på att just de valde. Fast samtidigt så, det kan ju komma som en chock ändå, även fast... Det är sjukt att de sitter bredvid varandra, föräldrarna. Ja, det är de. Alla det. Ja, men det kanske är en tanke då, för att inte det ska bli såna blickar på det sättet. Ja, faktiskt. Ja, vi måste ju gå ihop. Vi trogna måste hålla ihop. Och jag tror... Åh, där tyckte jag hon. Det var nära, gränsfall. Vi trogna. Jag tror du är en förälder. Alla är här för att vinna. Dra snaran åt, så kommer jag ju tyvärr rösta på en förälder. Katja? Ja, vem tror du är en förrädare och varför? Jag tror att det är du för att det saknas passion i ett försvar. Jag måste gå med pakten. Det är det enda sättet att inte avslöja mig själv. 4 röster på Filip. 2 röster på Olivia. Marco kommer säga. Sa ju det. Varsågod. Kunde du förra veckan? Ja, jag har redan varit lite inne på det här under kvällen. Jag tror att du är en förrädare. Oj. Von Essen, varsågod. Ja, jag har dragit till med en liten chansning. Det finns en person här som, om det var den här personen som var förrädare, så skulle det vara den allra roligaste serien. Och i så fall så vill jag vara den första som röstar på honom. Hasse eller Janne? Janne. Ja, det är bra. Då har vi 4 röster. Ja, det är bra. Han är god, Janne. Ja, det är bra. Och en på Janne. Men bra, han har ju alla garvar när han sa det. Vet du, ja, exakt vet vad jag tänkte på honom också. Det känns som att han är den som är med som har minst... Nej, Hasse har ändå också. Men han är den som är med som har minst känslor i det här. Han är med för att det är tv-program och det är spel och det är kul. Alltså han tar det inte på samma liksom... Nej. Han tar det inte så personligt på det sättet. Fan vad skönt att känna så. Men vad sjukt och bara såhär, det hade varit så sjukt och det var roligt om det var den här personen. Alla garvar. Ja. Han bara, fan, det vet varit vad kul. Jag minns? När vi snackade, jag var lite upprörd. Jag mådde ju skit när jag var där. Så pratade jag med henne och så gick igenom så här på hur jag tänkte. Och han bara, tar du det så jävla seriöst? Exakt, men den känslan, den känslan får man av honom. Det är samma när man sitter i bilen och sånt. Han bara, jag tror det är du. Det är så här, alltså han var han skiter. Och det är ju jättebra. Men det, om han nu hade varit en förrädare, då hade han nog varit en helt annan typ av... Det var kul att sätta en sån förrädare. Ja, verkligen. Varsågod Olivia. Filip röstade på dig igår. Och
när känslan kvarstår och jag måste få svar på det. Det känns som att hon är safe nu om det blir Filip och han åker. Då kommer folk fatta att hon inte förändrar för de röstar på varandra. Mm. Vem röstar du på? Mm. Samma med föräldrarna. Jag försöker tänka liksom lite större och se ett större sammanhang. För att det är inte bara en förrädare, det är ju 3 eller 4 förrädare. Jag tror Fame och Marco kommer ligga bra till efter det här. Mm. Och jag tror att du tillhör den gruppen. Då har vi 6 röster på Filip. Nej, de är dödsdömda också. 3 röster på Olivia. Ja. Och 1 röst på Janne. Varsågod, Fame. Yes, som jag har sagt Filip, det är inget personligt. Det handlar bara om spelet. Och i spelet så tror jag att du är en förrädare. Och det är min 3:e röst på dig. Varsågod, Claudia. Det är ju färdigt. Mm. Filip, tyvärr. Jag måste undersöka det här. Undrar hur glada de kommer bli när de får reda på att han är det. Mark kommer säga, sa ju det! Ja. Resultat. 8 röster på Filip. Vi kunde haft ut det igår. Och du måste omedelbart lämna spelet. Johanna kommer bli snopen. Mm. Och de har ju typ en liten pakt också. Mm. Och du kliver fram. Det är fan! Ja hörni, det har varit superkul att hänga med er och det är tråkigt att man ryker på en liten magkänsla. Men som sagt, det är spelet. Nej, men det har varit skitkul hörni, verkligen. Och så det vi är mest nyfikna på. Är du en trogen eller en förrädare? Jag är... Jag är förrädare. Herregud! Fan vad snyggt spelat, Filip! Lycka till! Fan. Hasse! Det är helt under! Ja, det var helvete! Du försökte ha drev mot mig för att slippa det. Alltså, vi gjorde Hasse det. King! Vi tog det! Fantastiskt! Vi måste fira detta på något sätt. Han har spelat bra! Förstår bra han har spelat? Så fort Filip sa att han var förrädare så lättades hela stämningen. En stor sten full från mina axlar. Många förlitar sig på mig. Nu är vi på rätt väg. Nu är de färre. Vi är fler. Om Filip hade varit... Hon är en kockar, vet du. Då hade jag ju varit... Sys. När han säger att han är förrädare... Folk tror att hon är förrädare. Då känns det som att jag har blivit solovårad. Du är chockad. Jag är helt sjukt chockad. Jag känner mig så fruktansvärt lurad. Alltså, jag känner som att jag... Jag sa hela tiden att inte lita på folk. Vad gör jag? Nej, det här är asmart av Johanna. Eller det är inte ens medvetet, för hon är ju lurad riktigt. Men det här är ju bra, då kommer folk fatta att hon inte är förrädare. Ja, ja, det är det jag menar. Eller så folk kan tro att hon spelar också. Eller så överspelar hon. Ja, det beror på. Ja, exakt. Men jag tror ändå folk kommer... Förrädare. Men jag är ju dum i huvudet. Ja, det är ju jättesvårt det här. Innan alla andra håller på att tappa det. Jag är så lugn. Jag tror att jag är den som mest tappar det här inne just nu. För att jag är den som har blivit totalt lurad. Jag har... trott för bra om mig själv. Men Marco och Fame och de tror jag att hon också är. Mm. Jävla skicklig alltså. Det är charmen där som gör det. Helt... Han har ljugit om allt. Och jag har sagt så mycket till honom. Jag har sagt så mycket till honom. Du blir utpekad ikväll. Alltså jag har sagt för mycket till honom. Så nu bara analyserar jag allt jag har sagt. Jag är lite inne på Jenny. Allt han har sagt. Det är skitsvårt. Vilka han inte har sagt. Jag tror inte Jonas. Vilka han har sagt. Nicky. Ja, nu börjar ett helt nytt spel. Det är så jobbigt nu. Monopol. Vem fan ska jag hänga med? Vem ska jag prata med? Vem ska jag vara med? Vem ska jag... Alla mina nära är ju borta. Och en av dem var... Det är kingen! Nu litar jag inte på en annan person. Oj, oj, oj. Förvärdarna. Vem mördas? Av förvärdarna. Förvärdarna. Ja, men det är väl Jonas. Jonas åker väl nu? Det vet vi inte. Han har fått sköld. Kan han få sköld? Nej, han kan absolut inte få sköld. Nej, han åker väl? Nej, det är inte säkert. Förvärdarna vågar inte chansa på att slå ut någon med sköld. Tänker jag. Men de kan ju köra ut den andra. Om Fame fick sköld kan de köra ut Marco ju. För att nu finns... Marco inte gett... Nej, men vet du vad? Så här. Marco inte gett något hot till någon annan än Filip.
Hade jag varit dem så hade jag kört ut Marco om inte han hade fått skölda. Jo men, ja precis. Nu när de har chansen, för han är ju uppenbarligen en stark spelare. Ja, det Mi kommer ju lätt säga någon av dem. För både Katja och Mi vet ju att Marco och Feime är helt hundra på Mi. Så jag tror de kommer köra någon av dem. Ja. Och Katja kommer nog trycka på det för att hon skiter väl om Mi och Feime. Ja, exakt. Precis. Eller? Det vet inte jag på den här. Kära förrädare. Ni har nu förlorat en ert lilla mördargäng. Ni kommer nu få två val. Att förföra en trogen. En kroka. Så ni blir tre igen. Eller att mörda en från dödslistan. Mm. Valet är ert. Ta in en till tro eller förrädare. Lätt. Arrivederci. Det kommer de göra. Lätt ta in en trogen. Nu har vi boxat. Ja, jag vill göra så att de blir tre. Ja. Vad ska man göra? Ta in Marco typ. Jonas. Ja, jävlar. Det hade varit kul att se. Ja. Eller Janne. Eller Janne, ja. För att det får garva åt. Men vad är smart här nu? Man ska ju ta in någon som förrädare som redan är misstänkt. Och det är ju såklart Olivia. Varför det? För att hon har fått alla röster. De kommer ju vet du vad? Ja, nu kommer ingen tro att det är Olivia. Ingen tror att det är Olivia nu. Nu efter detta, nej. Det vet man ju inte, hon fick ju rösten. Ja, precis. Ja, men jag menar, hon röstar ju på Filip och henne. Så hade båda de varit förrädare, det var konstigt om de höll på att rösta mot varandra. Jo, men förstår ni, ta in någon som är suspekt redan så att de kan rösta på den. De kan ju blåsa den tredje förrädaren nu för att få ut en till. Ja, det är sant. Ja, det kan de ju försöka. Ja, jag vet inte, men så hade jag tänkt, tror jag. En fördel med att förföra i natt är ju att vi blir tre igen. Mm. Johanna kommer inte tacka ja. Tror du inte? Nej. Kan hon tacka nej? Det skulle vara toppen om vi skulle kunna förföra en av de här riktigt smarta spelarna. Ja. Hasse har ju siktet inställt på mig och när han sätter ögonen i en sån... Så de får välja. Min tanke med att förföra Hasse skulle vara att det skulle vända spelet totalt. Och den som lever får som sagt se. Då har det bara två förrädare kvar i spelet. Hur ska man tänka som förrädare? Hur ska man agera? Att bära på en hemlighet. Kommer de förföra, tror ni? Om du blir upptäckt, Jonas och Nessen, det rör väl. Förföra? Mm. Kommer de rekrytera en till förrädare eller kör de ut honom? Ja, så ja. Mm. De kallar det för förföra. Hopp, han sa, om du ska ljuga och komma undan med det, då måste du först lura dig själv. Nej. Det är dags för ett nytt kapitel av Förrädarna. Jag tror inte. Jag tänkte på den här idén att förföra. Ingen kommer säga ja. Inte ikväll. Jag tror ingen kommer säga ja. De är för glada över att ha plockat en av oss. Just det. De vill inte vara en av oss. Det var inte alls svårt att bestämma sig för om vi skulle mörda eller förföra. Så de dödar en till nu? Mm. Vi ska absolut mörda. Skarpig. Vet du vem som har skölden? Det har jag undrat hela dagen. Nej. Är valet på Marco för att han är också väldigt tongivande. Många tycker att det han säger är smart och de tror på honom. Han är en klok person. Jag är övertygad om att det är det smartaste valet på den här listan. Om inte han har fått en sköld. Oj, just det. Ja, det är sant. Ja, det vet man inte. Nej. Det är bara tur. Ja, till the break of dawn. Oj. Hångla. Hör ni Niklas rapa? Mm. Ja. Ska han ta lunch? Nej, inte igen. Men först. Johanna, vad har Johanna på kontot? 20 miljoner. Jag kan inte ta ansvar i det här rummet. Alltså, det är så spridda skurar. Dagen känns lite konstig. Det är väldigt mycket blandade känslor för min del. Och Filip, den jävla jäveln. Hela min värld igår rasade nästan samman. Jag är förrädare.
Men hon är ju snortät. Globen, du vet. Fy fan vad snyggt spelat, Filip! Alltså, alla vet ju nu att jag är dum i huvudet och blåögd och att jag har trott så mycket på Filip. Fy fan. Alltså, det här borde ju vara en liten räddning för Johanna. Ja, det är bra för henne. För hon har verkligen trott på Filip. Mm. Och frågan är om man som förälder kan spela så här bra. Exakt. Liksom, så spontant hade jag nog inte misstänkt Johanna. Nej, det är det. Så att inte folk tror att hon bara skådespelar nu. Ja. Ja. Exakt. För vissa tror ju att hon är förälder ihop med honom. Jag tror att hon kommer komma långt. Så känner jag. Jag tror också det. Ja, men det här var nog räddning för henne. Mm. Hon var helt tagen när han åkte ut. Ja, precis. Så för mig idag känns det inte jättekul. Den enda som jag litade nu på slutet var Filip. Och han spelade det väldigt, väldigt bra gentemot mig. Åh, helvete. Kom in. Du är en tulltjejen. Hallå! Jävlar, jag glömt av att hon var med. God morgon. Har du sovit gott? Nej. Inte så. Vadå då? Nej, men bara vad ni menar. Att... Har ni fått upp TikToken när hon så säger att hon är en råtta? Att hon säger till henne också att hon inte har tvättat håret? Hon hoppar på henne igen. Det kommer säkert i dagens avsnitt. Att hon inte har tvättat håret? Ja. Se med det till Nicky. Ja, nu ser. Du skämtar. Det är jättekonstigt. Ja, det är sjukt att den man minst tror. Precis. Du tvättar håret? Konstigt påhopp. Ja, det är väldigt det konstigt. Det enda som är skönt nu är ju att vi fick ut en förälder. Det är ju bra. Av alla de som är kvar, nu tror jag inte på... Fime eller Marco. Det känns sjukt om det här. Jag tror inte Hasse. Alltså allt som jag försöker tänka på är vad Filip har sagt till mig. Och tänka att det är tvärtom. Mm. Det är fast som att komma ihåg det. Jag tror att det kan vara Mi. Mm. Kanske. Varför då? Nu kanske du sitter här och lurar mig. Jag tror att jag kommer bli galen av det här. Jag tror att jag har minst koll här inne just nu. Och hur jag tar mig ur det får vi se under dagen. Men jag är mer förvirrad än någonsin. Hallå! God morgon! God morgon! Och jag trodde att alla skulle vara här och tro att jag... Har du någon kontakt med Jonas nu efterhand? Nej. Nej, inte direkt så, nej. Det var kul att göra någon beauty med honom. Ja, det hade han säkert varit på. Mm. Ja, tror du det? Ja, det tror jag. Ja, jag gillar verkligen honom. Hur mår du? God morgon. Lite blandat. Alltså, helt okej. Men det känns som att den där gjorde igår var att gå runt och försöka stoppa folk från att rösta på Filip. Mm. Och det är tack vare att vi röstade på Filip som vi är här. Mm. Väldigt skönt att få leva, men... För min del känns det rätt farligt nu. Hej! God morgon! Vad skönt att veta att man inte skulle dö. Allt jag har gjort fram till nu. Och kolla på Nicky. Vad gör du? På mig. Så jag vet inte. Jag tror jag kommer behöva försvara mig rätt mycket idag. Vänta. Hon kommer ge sig på Nicky nu då. Vad sysslar hon med? Hon måste stanna och bara... Oh, ja, vad fan var det där? Mm. Alltså, de har klippt bort det. Hon pekade och bara, är du kvar? Mm. Antingen spelar du skickligt, eller så lever du. men, bara för att du har fått reda på att, oj, vissa är suspekta för Jonas, då ska du ta det 300 varv för extra. Långt. Extra, ja. Och fan, alltså egentligen, jag vill fan att hon åker ut alltså. Hellre Mi än Filip känner jag. Fast det är jävligt underhållande då när hon är med. Absolut, det är sant alltså. Men man blir ju lite så här, kom igen för fan. Hon går ju i pension om 10 år. Ja. Hur ser det ut då? Ja. Jonas är väldigt upprörd och har varit sen han hamnade på den här dödslistan. Surprise! Så det är till förrädarnas fördel. Jävlar. Ja, jag är förvånad över att du är här så tidigt. Det lever. You're alive. Jag tycker Katja spelar så fruktansvärt bra alltså. Jag sa att du skulle vara kvar. Eller hur är det? Det finns oklarheter kring Jonas. Jonas? Ja. Vad innebär det då? Vänta, jag måste tänka efter.
Jag har någon typ av känning att det kan vara någonting med honom. Det innebär att du kan vara förrädare. Ja. Jo. De är ju helt övertygade om att Jonas nu är en förrädare. Mm. Och det var väl lite det vi ville åt. Men de har dödat honom ju. Ja, de har dödat Marco. Ja, förmodligen. Jag tror, så måste det vara, va? Och jag tror inte han hade själv. Misstänkt Jonas tidigare, men nu har han stigit upp lite på min lista. Jag ska inte, om någon har... Om man har sköld, och de inte har dödat honom, har han sköld då tills någon försöker döda honom? Nej, det var bara den här, den här omgången, va? Ja, var det så? Det tro, eller jag vet inte. Jag tror han hänger med, jag tror han hänger med, alltså. Det hade varit för lätt nästan, va? Oj, det vet jag. Ja, det, om ni är osäkra för mig, så har jag full förståelse för det. Han kan ju vara en förrädare som de slänger in av taktiska skäl. Okej, jag var med på den här listan. Vilket bekräftar ju då att det jag har tänkt ut stämmer. Det som sagt gått igår och försökt få ihop en pack mot Filip. Okej. Det är det svåraste spel jag någonsin har spelat. Men vad hände igår kväll? Ingenting. Ingenting? Men just nu känner jag mig bara så dålig. Jag fortsätter och jag frågar. Alltså på visst sätt hade det varit lite skönt att... Varför blir han så stressad? Så att de andra visste det. Jag har inte fattat nu. Varför tror alla att det är han för att han är kvar? Jo, men vad fan var det nu då? Han hamnade ju på någon lista, ja. Men det var ju han som tryckte för att få ut Filip. Så det blir bara konstigt där. Ja, men det var ju dödslistan, ja, precis. Ja. Nej, det var tvärtom. Han sa att vi inte skulle rösta på Filip. Jo, sen, jo, han pushade för att alla skulle ta ut Filip. Men sa inte han det förut i detta avsnittet? Att jag sa att vi inte skulle rösta på Filip. Och nu var det på grund av att Filip åkte ut som jag sitter kvar här. Sa inte han det? Att han... Jag tror det var tvärtom. Fan, det är förvirrande. Det här spelet är svårt, alltså. Ja. Det är invecklat. Ja. Helt säkert att jag var trogen. Men vad jag än säger nu så kommer de ju ändå vara rätt misstänksamma mot mig idag, tror jag. Vem tror ni inte kommer komma in här? Men det är ju Fame eller Marcus som inte kommer komma. Exakt. Jag ska förutse vem det är som kommer in i dörren. Ja, kör. Vänta. Marco, välkommen! Välkommen in! Kom in! Det är Fame som har skölden. Du också kommer komma. Ja, jag tror det. Vi plockade en förrädare. Jag tror aldrig jag sovit så gott. Det känns så bra. Men idag fortsätter arbetet. Hej tjejer. Och där har du tagit bort det. Hade jag varit förrädare nu hade jag varit väldigt, väldigt rädd. Men det finns ju en stor risk att Marco är död. Ja, vad tror ni? Sitter vi och väntar på Gago eller sitter vi och väntar på Marco? Det finns en chans att de inte har mördat någon av dem. De kan ju försökt rekrytera dem. Exakt, ja. Och då är det ju Marco. Nej, jag har en känsla att Marco dyker upp, alltså. Tror du Marco kommer nu också? Jag hoppas det. Ja. Så det var 100% rätt beslut. Att Kingen. Försöka mörda, han hade skölden då. Men kan ju vara så att han faktiskt fick en sköld. Gör jag så exalterad. Varför tror du att Fame har den lyckats? För vi vet ju att de skulle mörda Marco. Det har de ju sagt. Nej, men jag fick bara känslan. Det var någonting när de spelade in det. Alltså när vi kollade förra veckan. Ja. Fick jag bara känslan. Ja, det var fint. Ja. Så, nej. Nej, det är ju Marco. Det är Gago. Nej, det är Marco. Ja, det var det med skjortan, ja. Den blåa, va? Ja, exakt. Det är det. Ja, det är Marco. Nej. Vad säger jag? Gago. Som fick en sköld, alltså. Och de säger det, ja. Under frukosten. Och de kommer tro att det är för att jag är glad. Men det är inte därför. Nej, men det är inte Marco. Nej, det är inte. Ja, det är den blåa tröjan. Ja, den är tom. Ja. Helvete, ja. Oh my god. Välkomna till frukost. Vi har ju en dödslista. Så allihopa, RIP Marco. Åh, herregud. Han är inte glad. Han gjorde ju bra TV, alltså. Mm.
har blivit dödad. Jag har blivit mördad. Oj. Han är inte glad. Jag var inte dugg förvånad. Förrädarna var ute efter antingen Marco eller Fejme. Det är tråkigt, det är jättetråkigt att han är borta, det är rent generellt. Men han var en trevlig person att ha med. Nu är det bara vi tråkpåsar kvar. Nej, nu är det lite tråkigt där, det är ju att bli mördad. Den här vistelsen på slottet kommer jag aldrig att glömma. Det här blir ett minne för livet och jag är väldigt tacksam. Jag är 100 på att du är förrädare. Det sista jag vill säga i det här spelet, det riktar jag nu mot förrädarna. Ni är upptäckta, ni är körda, de trogna kommer att ta er. Så pass upp! Så har du sagt sedan dag ett dock. Förrädarna gjorde sitt jobb. Fan vad synd att han är ute. Det är ju roligt. Man märker ju att han går in för det. Det är ju det. Det, det enda han ville att förrädarna ska ut. Så sett var det bra att Filip åkte, för han gjorde inte så mycket. Inte på samma sätt. Nej, Marco är ju inte mycket liksom han. Man märker att Marco blir förbannad. Jo, men jag tycker lite synd om Fejme med. För de var ju... Kommer folk tvivla på honom nu? För att... Eller förstår ni vad jag menar? De var ju pakten. Ja, precis. Men då kommer de ju, nu vet de ju att Marco och antagligen Fejme då är ju ingen förrädare. Nej, exakt. Fejme skulle de två körde ju pakt hela tiden liksom. Ja. Så Fejme är nog ganska grön. Ja, för Fejme var ju extremt glad över att Filip åkte ut. Ja, exakt. Mm. Och de röstar på honom, och du vet. En mindre! Men Marco... Marco är ute alltså. Fan vad fult hår du har, säger hon. Nej, men varför sitter hon och ler? Alltså det är så skönt att vi lyckades pricka rätt och mörda den personen utan sköld. Ja, det kanske stämmer det du sa då. Fejme, ja. Ny dag. Jag tror det. Nya möjligheter till att dra in lite pengar. Och idag är det bra cash. Ja. Så jag vill att ni taggar till lite. Mm. Okej? Okay? Ja, vi lovar. Vi ses om en stund på uppdraget. Arrivederci! Fan, han är cool alltså. Illa av röst. Man glömmer av att han var med, Andreas. Nu måste ni få säga. Och ska vi säga? Säg nu. Jag hade inte. Jag hade inte. Ja, du är Fejme. Jag hade inte. Fejme. Ja, men du hade det. Kom igen. De sköt ju Marco. De tog ju Marco. Ja, då hade du sköld. Annars hade Marco suttit här. För du hade en sköld och då hade du klarat det. Ja, men jag hade en sköld, ja. Högst troligt. Ja. Han vill inte säga det. Men du var det han, alla andra sa ju nej. Ja. Jajamän. Fan, har du rätt, Lukas? Mm. Men de borde Fejme, tagit dig så det spelar väl ingen roll om du säger det nu, för nu, den är väl... Men det är du kan väl inte ha någon fördel av den mera? Nej. Om det var du som fick den? Ja, om det var han som fick den. Ja, men det var han som fick den. Han vill nog vara lite mystisk i fallet. Så han kan inte använda den? Det, så fattade jag det som i förra vid, eller förra avsnitt i alla fall. Att så här, de har den i natt för att klara sig. Ja, det känns också rimligt. Ja, tänk om han går till final, de är två och så bara, du vann för att skölden. Sen exakt. Avsnitt 10 tillbaka. Ja, exakt, typ. Det går inte. Nej. Men däremot han kanske har någon nytta av den nu idag. Jag fattar inte varför inte han bara säger nej. Om han vill vara mystisk, om inte han säger nej. Då fattar man ju, okej, okay, om alla andra säger nej, förutom han, då fattar man ju. Han vill nog bara vara svår. Ja. Rent generellt. Genom att säga att han, han bara, jag kanske hade skölden. Man bara... Men vadå, det här är ju extremt viktigt, för att om du hade sköld, då är du den enda som vet att man kan mörda Marco. Så du tänker så? Ja. Han gör ju sig själv misstänkt. Ja, nej. Jag älskar det. Vad har du att säga till ditt förstånd? Tack! Jag hänger inte helt med. Jo, men kolla här nu. Han klantade sig, Fejme. Hade han sagt att det var jag som hade skölden, då hade du fattat bara, okej, då vet de det. Men när han säger bara, jag kanske hade den, då skulle det kunna vara så att han samarbetar med föräldrarna för att få ut Marco, fattar du? För de fick ju berätta att de hade, men de kom bara överens om att de inte skulle göra det. Men han vet inte vilka föräldrarna är heller. Nej, men det vet ju inte de. De andra kanske tror att han... Men han kan ju inte samarbeta med föräldrarna. För han vet ju inte vilka det är. Nej, men de andra vet ju inte om han är förrädare eller inte egentligen. Nej. Så det kan ju vara så att
Att ja. Han är en del av ja, att Marco åkte ut. Typ, ja. Eller så här. Ja. Ja, men det var det jag menade. Varför säger du inte bara yes, jag hade skölden? Ja, för, ja precis. Men jag... Eller nej, jag hade inte skölden. Jävlar, det är spännande då. Med sköldar och med utrustningar och hej och va. Den går bo där. Mm. Kolla bakarna. Hallå. Tjena, hallå. Vi pratade precis om freden. Ja. Ja. Jag skulle vilja fråga dig bara film då, för att du sa ju att när vi pratade om vilka som hade sköldar så ville du inte gärna berätta att du hade en sköld. Varför? Vi kom överens igår, jag och Marco och hela gänget, inte säga. Nu är Marco borta. Mm. Så ja, finns ingen anledning att säga. Hej. Men och varför vill ni inte Klaga. Igår när ni lovade det? Du frågade igår också, Jonas. Nej, och vi sa samma sak då. Jag säger samma sak nu. Ja. Men jag menar, för att jag förstår att ni inte ville säga då. Det var ju jättesmart. Det hade inte jag gjort heller. För att då hade ju alla varit misstänkta. Men nu är det lite igen. Förstår du mitt resonemang? Men tycker du att det låter logiskt att jag ska mörda Marco? Alltså, man vet aldrig. Nej, det vore också ganska snyggt om det var så att du har liksom hållit den här Marco och gått med på hans grejer. Men nu när det är liksom avklarat så är han också borta. Fame tycker jag är den absolut mest intressant. Han kan ju heller inte nu bara, okej, okay, jag hade skölden. För att då är det bara så här, jaha, varför sa du inte det från första början? Men uppenbarligen, det är ju bara den kvällen som gällde. Du får en sköld nu ikväll. Exakt. För annars hade ju det varit, annars hade man ju definitivt inte velat säga nej, det. Nej, men då kan jag lika väl bara säga. Jag fick ja, det, han skjuter ju sig lite själv i foten nu alltså. Ja. Det är ju bara att säga liksom. Ja. Mm. Han känner inte bara att inte göra det. Han blir ju bara lurig i onödan typ. Ja. Mm. Ja. Den spelaren, i mina ögon så är hälften av det han säger helt ologiskt. Ändå har han prickat rätt. Kan någon komma med en alternativ förklaring på hur föräldrarna har tänkt? Men jag tror att vi bara tänker olika. Det som talar lite emot dig är när du går på mig och Marco efter allt vi har gjort. Mina två huvudmisstänkta är Jonas och Mi. Men jag kan inte ta ut båda på en gång. Så min plan framöver här är att plocka Jonas så snabbt jag bara kan. Fint. Samtidigt ska jag försöka bli vän med Mi. Jag vill få Mi att förstå att jag stöttar henne, så att om hon mördar någon så ska det inte vara mig. Oj, han går in för spelet alltså. Mm, det är bra. Nej, det gör jag inte. Men ursäkta, kan vi prata om Nicky och hennes röstning igår? För att jag tänker så här, hon och Filip röstar på mig. Båda två försöker gadda hos upp mig. Är det för att Nicky försöker rädda Filip? Men fick Nicky börja rösta? Men Nicky kanske då Nicky kände... Börja, för jag var sist. Nicky kanske kände, rösta inte jag på Filip nu. Mm. Då, hon är liksom, ja, hon har gått med då. Det är klart att hon tänkte så. Varför tänkte jag inte på det? Ja, det smartaste av en förrädare igår, när det var så tydligt med Filip, det är att gå med Filip. För min överlevnad kommer jag fortsätta med mina misstankar. Jag kommer att vidhålla Nicky. Jag kommer att vidhålla Hasse the Mastermind. Jag kommer att fortsätta min linje så den blir konsekvent. Det vore ju så roligt att den väna som har suttit så här hela tiden. Nej, men ingen vill pakta med mig. Ingen vill vara med mig. Och sen så på nätterna bara... Idag på dagen så står jag och snackar med Claudia och Olivia. Och jag tror att jag kunde plantera Nickys spåret rätt starkt hos dem. Så får vi se om någon kan gå på den linjen. Och varför säger hon att hon är så trött? Hon kanske är vaken hela natten. Ja. Hon är ju gravid. Mm. Det visste inte de andra här. Nej. Men också, hon fattar väl själv att föräldrarna inte vaknar hela nätterna. Det fattar ja, precis. Hon springer inte runt hela nätterna. Nej, det är en halvtimme liksom extra. Precis. Och att hon inte har hunnit tvätta håret. Och att hon man kommer tillbaka till 11. Det är därför Nicky har ju sagt det. Jag hinner inte tvätta håret, att allt går så fort tror jag. Så sen vid bordet kommer det enda grejer. Mm. Men alltså, jag tycker det är dumt av mig, för det är väl lite väl mycket. Alltså hon går runt där och inte tvättar håret, hon är trött och det måste vara hon som är förrädare. Ah. Alltså vad fan pratar de? Kommer så här rimliga argument. Ja. Typ han sa men det jag, här. Och så. Jag tror hon har något personligt mot Nicky. Ja, det måste hon ha. Fan, får jag säga exakt vad jag tänker? Ja, men båda ser bra ut, hon är lite yngre. Hon kanske känner bara... Lite avundsjuka. Lite avundsjuka kanske. Mm. Det skulle jag lätt kunna tänka mig med så kan Mi. Absolut, va? Ja. Alltså Mi är ju väldigt sprallig och runt. Det kan jag säga, hon är ju flörtig liksom. Mm. Alltså, ja, hon flörtar är flörtig. Ja, men jag tyckte hon flörtade med alla.
Säger det, ja. alla kvinnor. Ja. Mm. Definitivt med Filip, lite med mig. Ja, du vet. Mm. Så, hon kanske låg med Filip, vet. Men det kan ju vara en taktik också. Men jag tror hon är sprallig och flörtig i vanliga fall. Ja, liksom. Ja. Jag är glad, härlig tjej. Liksom. Stränger benen. Jag har mina ögon på Mi. Och se hur hon utvecklas. Välkomna spelare. Det har ju skett 4 mord. 3 av dem har inte fått någon proper begravning. Och de hade en sista önskan. Att deras aska skulle spridas på någon av de 4 elementen. Snyggt. Kan ni de 4 elementen? Ja. Eld. Eld. Luft. Vatten. Jord. Vatten. Och jord. Jord. Luft. Och luft. Bra. Någon. Så är den uppe. Kupi. Sura S. Man är helt uppe. Eran uppgift blir att dela upp er i 3 lag. Luft, vatten och jord. Ni kan lämna eld åt sidan, för jag känner mig så het. Och ni får välja precis hur ni vill. Varsågod. Ja. Ska vi ta luft? Ja, får de är kvar? Men vad tror ni att det är, alltså, utmaningen som har att göra med de här grejerna? Vi ska hämta en kopp vatten. Vi kommer ändå behöva jobba tillsammans. Vi löser. Ja, så vi måste ju skärpa oss. Vi har inte varit bäst. Så det här är vår chans att ta revansch och få in lite cash. Vill ni ha vatten? Vatten vill man inte ha, tror jag. Jag kände att jag ville ha elementet jord. För det betyder att man gräver någonting. Okej, nu har ni delat upp er i grupperna. Och jag är tandlådan. Och jag gillar att gräva. Brandman. Ni kommer nu få en urna var och en karta som visar platsen ni ska sprida deras aska på. Ni kommer att ha 30 minuter på er. Kommer få tillgång till följdrummet. Varför har inte Lukas med? Nej, jag blir utröstad. Jag blir inte mördad. Har ni förstått vad ni ska göra? Ja. Ni kan ta urnorna. Det här känns absolut som ett viktigt uppdrag. Fan, jag hade velat sett dig så här långt in i... Alltså så att man fick lite tankeverksamhet. Och hur du börjar tro att det är andra. Och du vet, hur du ska försvara dig när man är inne i det lite. Det är så lätt att vara kaxig när man kollar på ett program och tänka att det är så enkelt. Men jag tänkte så här. Hade jag varit med så här långt nu så hade jag trott mig för flera avsnitt sen. Mm. Och du var väl lite skeptisk mot henne under den korta delen du var med? Jag visste ju. Alltså, hon kände skuld, tyckte hade jag fått vara kvar så hade jag kunnat må bra, så hade jag bidragit med Mi. För hon sa ju grejer till mig som inte hängde ihop. Ja, just det. Du får frågan, det är inte ens med liksom. Du får frågan om nästa år. Jag hade velat vara med igen. Ja. Har du hade det? Ja. Alltså jag kan inte, det här jagar ju mig hela tiden bara. Alla pratar om programmet, bara, åh det är så bra och bara, fan vad synd att du åkte ut först liksom. Ja, jag stör mig på att jag mådde skit liksom. Du hade velat visa ditt rätta. Ja, men jag hade velat vara mig själv och bara vara med och spela och göra det rätt. Ja, jag fattar det. Men däremot så tänker jag så här, hade jag varit med en gång till och blivit förrädare. Ja, fy fan vad jobbigt. Nej, men det hade inte du klarat av. Nej, jag tror inte det. Din stress. Jag tror inte det. Tänk oss 3 samtidigt i det här programmet. Men det hade inte heller gått. Ska vi spela mot varandra? Det hade blivit så dålig stämning. Det hade blivit. Nej, jag tycker, alltså kan inte ni kommentera det? Alltså jag försöker se det framför mig att vi 3 är med det här programmet nästa år. Och det, en av oss är förrädare. Men så här, ska vi ljuga för varandra då? Och bara så här, jag är... Ja, alltså, men det är ett spel. Ja, men, ja, jag vet. Men jag menar inte så. Jag menar, ska vi klara av att ljuga för varandra? Alltså jag kommer ju bara att... Nej, jag är inte... Alltså fattar du vad jag menar? Jag kommer inte... Ni hade sett det direkt. Jag hade börjat garvat och så hade jag blivit jätteröd. Jag tror alla 3 hade blivit trogna, du vet. Det hade de varit tvungna att nästan göra. Alltså, statistiskt så är det ju så. Också, fan vad spännande. Och vi åker ut en efter en, vi 3. Ja. 1, 2, 3. Jag bryr mig inte jättemycket om vinstsumman, utan jag är väldigt inställd på skulden. Eller någon annan. Skulden? Någon kunde vinna en till. Mindre i botten än vad vi hade kunnat ta. Så att jag hoppas att vi steppar upp nu och verkligen öser in pengar i den så att det blir något att spela om. Är ni redo att starta? Yes. Ja. Yes. Spring så det ryker. Jag håller i marken. Oj, den var ju stor. På startsignalen
så rullade vi upp kartan och sprang. Jävla kameramannen springer du. Att få med Janne. Och stabilizer under trädet. Men som kanske inte har så starkaste grejen att springa jättesnabbt. Jag är så svag så ringer det att jag bär. Vi var jättetaggade, Fame och jag, Olivia. Pengarna per se är inte viktiga. Om man kollar på hur de tre sprang så såg det inte ut som att det skrek jättetaggade. Vi var jättetaggade. Där är något. Här står något. Här ska vi gräva, hörni. Det tog en liten bit att komma fram till uppdragsplatsen. Vi fick försöka läsa av en karta och skynda oss så gott vi kunde. Okej. Okay. Det är ett lås. Väl på plats så ser jag att det är en tavla med en massa bokstäver och nummer. Här är spaden. Tyvärr så var ju spaden låst och det kunde man ju räknat ut. Ska vara Maxida kanske? Och jag var väl drivande på att vi skulle testa M-A-X-I som Maxida. Fem. Fem, ett, åtta. Åtta. Tre. Det är fel. $5,000. Ledtråd. Aha. Vänta. Det är några ord vi ska ha. Det är fyra bokstäver. Fyra bokstäver. Här kommer låt nummer ett. Vilka är det här? Heaven's on Fire. Ja. Kiss, va? Ja. Här kommer låt nummer två. The Way You Make Me Feel. Nej. Collins. Ja. Eller vad heter hans barn? Jag vet inte. Här kommer låt nummer tre. Michael. Kolla Janne, han bara så. Jajamän. Ja, det var bra. Här kommer låt nummer fyra. Det fulla vatten. Robben Broberg, va? Robben Broberg, ja. Absolut. Absolut. Det var den första låten han var på. Absolut. Absolut. Ja, exakt. Har ni lyckats knäcka koden? Ja. Den var ju kul. Låst. Ja, vad fan, det är låst. Så bara sparka in den. Alfabetet, alltså 1, 2, 3. Det här kommer Jonas knäcka direkt. Frågetecken, frågetecken. Det är ett lås med fyra siffror. Okej, okay. Vänta nu. Ska vi bilda ett ord på fyra bokstäver? Ja. Precis, det kan ju vara vad fan som helst ju. Ledtråd 5000 kronor. Vad är det? Då får vi 8 000 kronor. Kan du göra det? Vi tar den här direkt. Vi ska skylla. Första bokstaven i gruppens namn. Efternamn. Första bokstaven i gruppens namn. Eller ska vi bara ta 5000 kronor så vi kommer upp snabbare? Ska vi göra det? Ja. Okej. Första bokstaven i gruppens namn. Men det är G. Första bokstaven i gruppens namn. Nej. Vad heter det sen? Härnösig. Från Essen. Och Nordström. Kiss. Phil Collins, I can feel it coming in the air. Kid, fire. Vänta. Ja. Och sen vet du vad heter Michael låten? Är det något med Earth? Ledtråden då, för helsike. Och det är så samma, va? Gruppens namn, efternamn. Vad händer om man trycker på den här då? Alla är ju samma. Här kommer låt nummer ett. Va? Nej, men gud, det är ju för fan. Första bokstaven i gruppens namn. Vad? Kiss, K. Den. Åh oh, nej, du skojar. Här kommer låt nummer ett. Vad är det här för grupp? Collins C. 4-1. Jackson 4. Och sista var B. Broberg. Ja! Ja! Okej, okay, kom igen! Ta Marco. Okay, kom igen. Jag tar Marco. Kom igen. Fyran är Robert Broberg. Det är 1. Ja. Phil Collins. På vilken då? Låt nummer två. Så de sista tre, 1-4-1. Jag ser. Men vilken? Kom igen nu. Skynda dig! Ja, jag har dem. Fan. Att vi inte tryckte där, är vi dumma i huvudet? Tryckte? Alltså, verkligen. Lisa, vad går du? Bra, kom igen. Vi har... Janne, Lisa, vad du går för nu. Jag har det här. Hämta uran, hämta den. Urna. Får vi bara en spade? Så, lägg ner den. Det är för grunt. Det är bra. Tryck ner. Så, det är bra. Snälpe! Ta tagen. Okej, akta. Lite till, bara ända som igen. Jag har det, akta. Kom igen nu då. Okej. På den sidan. Hej då, Marco! Hej då. Det är så sjukt att de behövde bränna ner Marco för att få det här. Ja. De är nog.
De löste det, alla tre. Man drar några huvud. Fan, är det här bra klippt, tror ni? Eller löste verkligen alla tre det? Det känns fan för bra. Det stod 6 minuter förut när de precis fick upp åran. Det kan vara omöjligt att ha gjort det på samma tid. Det kan omöjligt vara att de alla löste det samma. Det de har ju klippt det. De måste ha klippt det. Fan, det är bra jobbat. Ni är bäst! Det känns ju bra såklart. Jag tänker att vi kanske är den snabbaste gruppen. Jag hoppas på det i alla fall. Men jag förstår att det kommer bli väldigt tajt. Jävla uppklädd fame alltså. Mm. Är alla klara uppdraget på utsatt tid? Men ni använder faktiskt ledtrådarna, alla tre. Så det blir 45 000 istället för 60. Det är bra pengar, grattis! Ja, de hade... Ah, okej, okay, jag kan inte säga aldrig. Men det hade väldigt lång tid att lösa det om de inte hade tagit ledtråden. Ja, de hade bara 6 minuter också. Ja, och vissa tryckte ju inte på den här knappen för den senare. Frågan är vad som kommer ändra nu. Stämningen tillbaka. Det här kan jag tycka, det är som jag sagt innan, det blir lite... Ja, det är läget att de får pengar, men det är ju dramat man vill ha. Ja, men det var en bra utmaning skulle jag säga. Ja, men det var kul. Ett lag var snabbast. Ja. Janne. Janne, yes, det ert det. Lag, vatten var snabbast. 1 minut före de andra. Och de har det. Så ni kommer få möjlighet att besöka sköldrummet. Där en av er kommer vinna skölden. Så... Oj. Och hon är ju med där. Katja kommer få den och hon spelar bäst. Jag tror fan hon vinner hela skiten. Jag hoppas att Janne får skölden. Skyddar mot nattens mod. Ja. Jag är så nöjd att jag kom i sköldgruppen. Och om inte jag får den så någon i vårt lag så säger vi inte till någon. Och sen så är vi liksom skyddade allihopa. Och sen när klockorna ringer så ses vi i rådsalen och där vet ni vad som händer. Och resultatet, ja, snoppet. Det blir ju samma sak som förra gången, för då var ju Filip med i den gruppen och han fick ju inte veta vem som fick den. Så nej, om inte Katja får den, det bästa för Katja är om hon får den. Ja. Alla klarar uppdraget på utsatt tid. Ett lag var snabbast. Janne, ert lag, vatten var snabbast. En minut före de andra. Så ni kommer få möjlighet att besöka sköldrummet där en av er kommer vinna skölden som skyddar mot nattens mord. Guardium Fabiosa. Alltså, vilken leverans på det här uppdraget. Ja. Jag tyckte vi var en perfekt grupp för det uppdraget. Vi har aldrig jobbat ihop så här. Nej. Men vi tre satt ju här igår. Ja. Vi körde då att den som får skölden säger ingenting till någon. Inte till varandra. Inte ens till oss. Ja, men jag kan inte hålla käft. Nej, du vet det. Ja, fast men du måste göra det. Du måste göra det. Varför måste jag det? Ja, för att vi tror att det ger då förrädarna en fördel att veta vem av oss som är skyddad. Då kommer de ju inte att satsa på oss. Bra, alltså det är det bästa du har sagt under den här perioden. Det är roligt att Janne, han är så här. Han är... Jag var ju med hans podd förra veckan. Ja, just det. Ja. Och han är så i nuet alltså. Och han övertänker ingenting. Han bara tar det som det är. Så och säger det han tycker och tänker. Ja. Men sen när man förklarar någonting för honom, då är det så här, det är smart, ja. Du vet, så här. Men han, den mest coola, coolugna människan som finns. Ja, vad fan, jag kan inte hålla käften. Ja. Du vet, han, det är ju bra. Ja, du är jävla smart. Du. Han är ju för fan, liksom när jag åkte... Man får inte reda på adress eller någonting. Nej. Liksom, han har ju varit jagad i fan 20 år liksom. Ja. Och han är bara, men så här, det är Isis, det är gängmedlemmar och allt möjligt som vill ha dö på honom liksom. Nu? Ja, alltså han har levt under skydd jättelänge. Ingen. Och han, ändå kan han finna sig i det här på något vis. För att han har satt dit så många då och varit där reportage. Gjort ett reportage, exakt. Han är väldigt härlig alltså. Men vi vet en del som har fått det. Nej, vi berättar inte ens för varandra. Vi berättar ens för varandra. Oj, total hemlighet. Ja, vi får se. Det här blir jobbigt. Men börjar du få chanser att inte få, så behöver du inte oroa dig. Ja, gå. Jag ska in nu och kolla om jag har... Ja, precis. Och vart ska jag? Ner, gå! Han bara är. Ja, man fattar att han inte är alltså. Han kan ju inte vara förälder. Nej. Jag är inte övertygad. Om han är förälder, då är han den bästa av dem. Nej, men det går inte. Nej. Alltså, ni vet ju att han inte är det, men... Så sa vi första dagen. Inte en chans att han är det. Pratar ni något om föräldrarna i podden? Ja. Ganska mycket. Den. Han får skölden. Hoppas han får den. Han får den. Nej, fuck.
Han kommer tycka det är skönt. Ingen skuld. Jag klarar det ändå. Vad går du? Okej, hörni. Okej. Nu försöker jag plocka den här elsparkaren igen, okej? Nu fick man ju reda på att Janne inte hade den. Ja. Tror du man kommer få reda på de andra direkt? Nej, undrar om de har klippt det så bara för att man ändå vet att han är lugn liksom. Exakt, jag tror det. Jag tror det. Nu gör de det mer spännande och visar inte säkert. Vad hade han? Vilken ligger den i? Sista tror jag. Jag tror första. Vad hade han öppnat den som jag tänkte öppna? Jag är så nöjd att jag kom i sköldgruppen. Nej, det var det inte. Jag ser det. Jo, man får se. Jo, det spelar ingen roll. Jag tror inte förrädarna kommer gå på oss. Katja. Ja, men nu... Katja kan ju få den. Ja, ja. Men nu vet jag i alla fall. Hon kommer. Det är klart hon kommer. Jag tror inte Janne är ju den enda i vår grupp som jag eventuellt kanske misstänker är en förrädare. Ja. Men i och med att han inte vet vem av mig, Katja eller Hasse som fick skölden så spelar det inte så stor roll. Sa hon att hon misstänkte Janne? Nu kommer man säkert inte se. Inte gjorde det. Okej. Kolla. Nej, man får inte se. Ja. Jag fick den! Det är helt roligt, de kan skicka vem de vill då. Det var så... Logistiklösning, vad gör hon med skölden? Hon kan ju inte gå ut med den liksom, hon har inga fickor. Alltså, vad gör hon då? Just det. Så skönt att jag fick skölden. Hon kan ju inte stoppa den alltså, i fickan. Även om Claudia ja, det borde... Där. Det kan de lägger tillbaka. Ja, det måste hon göra. Kolla, ska hon gå med den i fickan? Den? Claudia, vi litar ju på varandra. Vi är Team TA, som jag kallat oss. The Truth Alliance. Så jag måste säga till dem att jag fick skölden. Så att de tror att jag är... The Truth Alliance. Man är sämst på engelska. Ja, det riktiga lejon. Sanningslejonen. Ja, jag fattar. Jag fattar, brorsan. Man tatuerar in. Men vem... har du någon som du är inne på nu? Nej, ja, ja. Och så blir man lack runt rundabordet. Du sa det själv! De sanningarna är lejonen! Och de bara, hon fattar ingenting. Du sa det, Katjan! The Truth are Lions! Vad är begattat det nu? Vad har du gjort? Jävla respektlöst. Man har gjort en sån fängelseapparat och sån pennor. Jag har gjort en jävla lejonhuvud. Katja! Du och jag nu! Sanningens lejon! Sanningens lejon. Alltså jag hade ju en plan B igår. Det var så jag funderar på det, men jag tänker jag är lite osäker faktiskt, så jag väntar lite till. Nej, The Truth Alliance. Fan! Helveten! Infektion. Jag visste att jag fick infektionen! Diskussionen har förbannat. Det känns som att vi har ett ganska bra läge nu. Alltså att det bara är två kvar. Ja, precis. Jag känner att jag är verkligen i fara idag. Det känns som att det står mellan mig och Mi. Vad säger du om Mi? Jag har hört henne från många håll här. Mm. Och jag kanske liksom känner lite att det skulle, hon skulle kunna vara. Absolut. Mm. Varför är jag så skum nu? Men jag måste få majoritet på något sätt. Och Mi känns ganska lurig. Man vet inte riktigt vad man har henne. Hon hade mycket väl kunnat vara en förälder. Ja. Hejsan. Hallå. Har du något nytt spår idag? Nej, jag är helt lost. Oj. Är du helt lost nu? Känner du det att du vet inte? Ja. Vad tror du om Mi? Jag är osäker på henne. Jag har ingen jättevibe på henne. Oj. Faktiskt. Nej. Han vill ut Jonas, ja. Mm. Har jag inte. Mina två huvudmisstänkta är som sagt Mi och Jonas. Om det är Mi, då är det bara en annan person här som helst inte vill liksom hålla med om henne. Många av de andra vill ha ut Mi först. Men jag känner mig säkrare på Mi. Jag tror inte hon upplever mig som ett hot. Så jag vill inte ta ut Mi och sitta kvar med Jonas. Vem pratar ni om? Under den här tiden när man spelade in det här snacket, fick man vara på sitt rum då? Och bara softa? Det vill man ju såklart inte, men skulle man kunna vara det, dra sig undan liksom? Nu när alla sitter här i gruppen. Nej. När de sa in där. Nu alla, ni måste socialisera. Ja, det var ett rum, de kom in och liksom meddela, så fick man gå iväg. Fyra cykeln åt gången och synka liksom. Ja, ni kan gå in där och ta en kaffe nu och prata. Nej, men alltså så här när de sitter inte här synken. Nu. Här vid bordet. Ja, här vid bordet. Ja. Kunde man då dra sig tillbaka till sitt sovrum? Nej.
Nej, det var bara under nattetid man såg det. Exakt. Okay. Så alla var tvungna att vara i huset på dagen liksom. Och snacka med ändå rimligt. Jag har blivit Jonas först och sen kan man ta hand om mig. Alla går och lägger sig. Jag vet inte, man var på rummet. Kom ut. Nej. Och det är bara fame och mig. Vad tror du? Men vem pratade ni om när jag kom då? Jag hängde inte med. Ja, alltså det är väl de som har namnen som har kommit på tal. Mm. Och det är idag. Ja, det är du en av dem som har kommit på tal. Ja, Femus var det. Ja. Säger du nu? Det är klart att jag är orolig inför kvällens rundabordssamtal. Men alltså, hennes försvar nu, hon kommer att attackera Nicky. Ja. Hon, varje gång hon blir anklagad så attackerar hon någon annan. Det är så jävla dumt och alltså. Är det någon som har funderat på det här liksom? Jag förstår inte. Jag förstår inte varför de har... Janne måste vara smartare än så, Hasse. Ja, men Janne tror han tänker inte så mycket. Nej, jag kollar va. Jag kommer att bli hårt ansatt, men jag har en plan för det. Jag har gått in i jag är trogen. Och sen har jag ägnat dagen åt att bonda med Olivia och Feime. Och jag var så övertygad själv om att jag var trogen, så det var inte svårt att övertyga dem. Du går lika fort som jag springer. Vi kämpade som ett lag och vi hade trevligt och jag intalade mig som en galen jag är trogen för att jag ville verkligen skapa den här goda stämningen. Yes! Här, bra hörni! Skitbra! Bra jobbat! Så vi vann. Ingen kan vara snabbare än det där. Och Feime sa till mig, Mia, tror inte att du är någon förrädare. Jag sa likadant till honom. Han tyckte det var bra att jag röstade på Filip, för det gjorde ju, tyckte han. Att jag... Feime har ju blåst henne fullständigt. Mm. Det var det här han ville ju. Mm. Mindre misstänkt. Så fel han har. Nej men om Mia är en förrädare så behöver hon ju de som kämpar för henne på andra sidan, vilket är jag. Men Mia, känner du att du kommer vara den de flesta röstar på? För du verkar... Femme sa det. Va? Du sa att du har hört mitt namn idag. Ingen sitter väl säker? Nej, jag känner mig orolig. Jag har tagit mitt finaste idag. Vad sägs? Ja, verkligen. Förhoppningsvis så stärker det mina kort att jag kör med Mia. Jag vill inte vara ett hot mot Mia om hon nu är en förrädare. Tvärtom vill jag vara hennes vän tills vi tar ut henne. Vad jävlar du, Feime kan spela. Nu är det dags. Det är klart att jag är orolig att det kommer bli jag som får göra en Filip och sitta och försvara mig. Ordet. Men jag hoppas att inte utfallet blir som för Filip. Jag hoppas att jag lyckas försvara mig. Nu känner jag att det sitter väldigt illa till. Det börjar jag kan roliga. Inte längre göra någonting åt det. Jag tror och hoppas verkligen att vi träffar rätt idag igen. Då har jag ju faktiskt fått ut Filip och Jonas. Då är det ju gjutet i sten till 100% att jag är trogen. Synd att han är så ute och cyklar med Jonas. Mm. Välkomna tillbaka till rådsalen. Ni utförde 3 uppdrag, ni klarar alla. Alltså har ni nu 157 000. Efter den här sittningen så är vi bara 9. Det är nedräkning. Det har blivit dags för att förvisa en spelare. Hur länge är inspelningsperioden? Alltså den som vinner, hur länge är den personen där? 9 dagar tror jag. 9 dagar totalt. Det är så sjukt måttigt alltså. Ja, var det 18 eller, deltagare? Eller 10, ja, jag minns inte. Ja, men det är väl 2 som åker per dygn typ va? Mm. Ja, det är ändå så här. Det är hektiskt alltså. Ja, jag kan tänka mig att man känner efter några dagar typ att bara, fan, nu är jag ganska färdig med det här mentalt, psykiskt. Mm. Ja, det är ju på. Jag tycker man känner lite på Jonas typ att han känns ganska lite färdig med det. Lite trött typ, eller vad tror du menar? Att han sitter där typ. För det känns inte som att han har krigat för att försvara sig så mycket utan bara mer så här pratat lite, du vet. Och... Håll inte igen nu. Ni har möjlighet att utkräva hämnd. Varsågod. Ska
Man märker ju en helt annan stämning. Det är ju förrädiskt lugn över hela gänget. Alltså det är som enorm skillnad jämfört med igår. Jag tror att den här lite härligare stämningen, för jag har också känt att det har varit mycket mer sammanhållning, tror jag också kan ha att göra med att vi alla är ganska överens om den föreställningen vi såg Filip göra igår. När man fattar så här, okej, vem som helst som har fått den här uppgiften spelar det jävligt bra, helt enkelt. Mm. Nej, men jag tyckte det var så skönt för att jag blev berörd av hans försvarstal när han satt och tittade med ögonen och sånt där. Och sen står han där uppe som en spelevink och så ser han. Det var ju så skönt. Men det finns ju två spelevinkar kvar. Vad gör hon? Hur fan kan hon vara säker på det? Va? Ja, det kan ju vara fyra stycken, ja. Hon sa att... ju hur många föräldrar det är kvar. Hon vet ju inte att det är... Folk vet inte att de är tre. Nej, de vet inte det. Nej, de kan vara flera stycken, ja. Det är fan sant. Vad händer nu? Är det någon som reagerar på det här? Ja, det kommer det. Hon försade sig. Åh, herre. Det här pratar jag om första gången. Tänk om man försäger sig på det sättet som föräldrar. Ja, spelar vink. Oj, jävlar. Oj, vad... Eller så kanske hon säger nu, du passar ut. Eller tre. Eller råttor. Vänta lite här nu. Vad händer nu? Eller tre. Förlåt? Eller tre. Eller tre. Jävlar! Fuck you! Hon är ute, hon är körd. Såg ni att Jonas blev så jävla god? Han bara, röstar inte alla Mia nu? Nej, nu svettas hon. Åh, det är så bra. Vad gör hon? Eller tre, förlåt. Förlåt. Du kanske försade dig där. Åh, gubbar, det är så bra. Hon vet inte vad hon ska göra. Du kan få köra. Ja. Vad gjorde hon? Ja, det kanske är det. Ja. Hade jag hört henne så jag ställt mig upp. Är det väl ett tjej? Alltså, nu måste ni köra ut mig. Ja, kom nu. Igen. Nej. När jag sa att det är två föräldrar kvar, tänkte min dumme jävel. Du har inte tvättat håret! Ser du nicker nu? Bara, ja, men det kommer komma, för jag har ju sett det korta klippet. Hon kommer fortsätta köta, alltså. Hon ger sig inte nu. Hon kommer hoppa på Nicky nu. Eller tre. Är inte det här så tydligt det kan bli? Nu måste de köra. Den föreställningen vi såg Filip göra igår, när man fattar så här, okej, vem som helst som har fått den här uppgiften spelade jävligt bra, helt enkelt. Men det finns ju två spelevinkar kvar. Eller tre. Förlåt? Eller tre. Jag orkar inte. Eller tre. Kanske du försade dig där. Eller fyra. Nej, det måste ju ha varit... När jag sa att det är två föräldrar kvar, tänkte min dumme jävel. Sämst alltså. Det är jobbigt att kolla på. Ja. Filip. Det är skitjobbigt tycker jag. Ja, hon har ju försökt sig. Filip, de var tre förrädare. En försvann, två är kvar. Idag så har ju alla gått runt och sagt det är två föräldrar kvar, det är två föräldrar kvar. Så alltså, att den var ju etablerad. Det var ju bara det att jag sa det. Det var väldigt jobbigt. I så fall skulle hon sagt det så här, ja eller tre. Alltså vi har gått runt och sagt två föräldrar kvar hela dagen. Så att men det kan ju vara tre såklart. Ja. Bla, bla. Alltså hon bara, ja det är tre. Därför kör det. Ja. Men Mia, kan inte du försöka försvara det då? Ja. Som trogen ska man försvara sig. Jag tycker att det här spelar väl förrädarna väldigt väl i händerna. Jag trodde väldigt tidigt vilka jag tyckte var förrädare. Och jag tror fortfarande att det är Nicky. Visst, jag kan sitta här och... men... jag tycker det vore synd om vi förlorar en trogen till. Så att jag... Det känns ganska skönt i alla fall. Om man jag tror inte det var fyra. Nej, jag tror också att det var tre. Och i så fall så är det ju bara två stycken här. Och det känns som att plötsligt att vi är en väldig majoritet liksom. Och att vi borde kunna diskutera oss fram till någonting utan att bli allt för störda av förrädarna. Och då kanske lyckas hitta rätt. Jag känner att jag är verkligen i fara idag. Min främsta strategi är att försöka lista ut vem som är riktiga föräldern så att jag kan få med de andra mot den personen. Det roliga är att hon kommer inte åka. Men då är de dumma. Fan håller de på med det? Då är de korkade. Det är klart, ni måste ju åka. Men vet du vad? Ja, jag tror, och Jonas pratade, nu är han lite för invecklad i sitt också. Ja, då kanske vi kan... jag vet inte. Mm.
Ska jag nämna två namn som jag misstänker? Mm. Nej. Nej, men jag kan säga, problemet är att jag har svårt att säga det är väl att jag har svårt att motivera det, men jag tror att du är en av dem. Du förändrades, och det tror jag beror på att du har svårt, för du är en väldigt moralisk person. All den intelligens du har använder du för någonting som du tycker är bra. Här liksom går du sönder i att vara förälder. Mm. Jag har jobbat inom psykvård och grejer. Ja, men man kan liksom ändå ha nytta av det. Jag var väldigt ung. Nej, men jag tror att du är en speciell person. Du är väldigt godhjärtad. Jag tror att du har svårt att spela den rollen du ska göra. Tack för de fina orden, Janne. Var det fina ord? Det är jävla förrädare. Det är jävla förrädare. Ja, men det, ja. Jag har varit lite osäker på dig, Jonas. Jag tycker du har betett dig lite märkligt. Snacka nu, Jonas. Du har backat Filip helt obegripligt mycket. Jag tror aldrig jag sett dig prata med Filip. Men ändå backar du honom som att han vore din blodsbror, liksom. Och när jag kommer med teorier varför jag tror att det är han, jag säger det rakt till dig, liksom, då säger du bara viftar bort det. Precis som han viftar bort Dominikas anklagelse, viftar du bara bort att det skulle kunna vara han. Och sen kommer du med helt obegripliga teorier att jag skulle ha mördat Marco. Liksom, varför skulle jag mörda Marco? Om jag är förrädare. Om det är förrädare så är det väl jättebra att mörda Marco. Då mördar jag Marco. Men då får jag Marco att gå på min då förrädarkompis Filip. Jag vet inte om det var du som fick Marco gå på Filip. Men det, tillsammans driver vi på ganska hårt. Vi hamnade på dödslistan. Ja. Jag känner, och jag håller inte med mig själv om det jag sa i morse. Utan det var en, jag bara tänkte på det. Ja, för och då backar du på det nu, men det är det som bara fått mig att tänka... Du spelar jättekonstigt. Nej, men jag har gått in i det här spelet med ganska... Jag försöker tänka liksom väldigt mycket kring spelet. Och hitta någonting som man kan hänga upp, liksom pussla ihop. Det har gått väldigt dåligt än så länge. Och då fattar jag såklart att det ser väldigt illa ut. Men det jag är inte förälder. Jag fattar att jag har gjort... Jag förstår om det ser ut så. Jag förstår om ni röstar på mig och tror det. Och det är inte konstigt. Men det är det lite jag menar, Jonas. Du är skitsmart. Du kan memorera 100 000 nummer. Mm. Men de här sakerna, det bara faller platt. Jag tror att Feynman verkligen tyckte att jag agerade konstigt. Jag tyckte ju hela tiden att han agerade konstigt. Så eftersom att vi har tänkt på olika sätt... Så är det inte så konstigt att vi båda är misstänksamma mot den andra. Jag, som ni alla vet här inne, trodde absolut inte att Filip var förrädare. Och jag kände mig väldigt nära honom här inne. Så när det väl visade sig att han var förrädare så var jag väldigt chockad. Och visste inte riktigt vad jag skulle tänka och tycka. Vilket under dagen har gjort mig, eller har jag analyserat vad Filip faktiskt har sagt till mig. Vilket han absolut inte tror. Är förrädare. Och där är bland annat Mi. Det är också Janne. Sa han det? Ja. Och det här kan man göra matten så här. Mi, ja. Det är ju på grund av att hon är förrädare. Janne, det är ju ingen som tror det. Precis. Så han har ju sagt 50-50 bara för att... Eller? Ja, han sa nog bara Janne för att... Han, nej, men de vill väl ha kvar Janne liksom. Jo men Janne, det är ju jättevanligt att alla tror ju att han är trogen. Ja. Alltså alltid gjort det. Men Mi från ingenstans och sen Janne, du vet. Ja. Kan de inte göra matten här precis. Nu då för Mi och precis. Alla tror ju Mi. Mi har ju precis sagt att det är två förrädare. Ja, och alla misstänker henne typ. Ja. Jag fattar inte varför de inte bara kör ut det. Ja, nej, jag fattar inte hur de kunde släppa det så snabbt. Nej. Det förstår inte jag. Jag tyvärr också lite dig Jonas. Och det gör mig så extremt ledsen, för jag tycker om det så himla mycket. Det var väldigt svårt att försvara sig. Fan, det känns som att ju mer man säger, desto mer misstänkt verkar man bara vara. Alltså jag har ju trott på dig hela tiden. Ja, men det har varit mycket ändrat beteende och du sa själv att du förstår. Speciellt när det är hela mitt beteende som var det misstänkta från början då. Fast det inte var något förrädiskt i det.
och Katja går in där, då är du väldigt... Alltså om Katja går in där också, då är du verkligen... folk lyssnar ju på Katja. Ja. Och hon kan ju vrida och vända. Hon passar ju på nu. Mm. Hon har ju makten här liksom. Ja. Får ju ta honom. Det är svårt, för nu förstår jag att jag har ganska många röster emot mig. Jag har ingen aning om vem det är. Men jag vet i alla fall att det inte är jag. Det är no, ja, om jag skulle bara välja någon som jag tror lite mer på, så kanske det är dig. Men inget, jag vill verkligen att du ska vara kvar. Men om jag bara ska välja ut någon, så jag vill bara uppmana kanske då. Fast det är ju hemskt om det inte är du. Men om det är någon som inte tänker rösta på mig, så kan du kanske rösta på mig. Och igår röstar du på Jan? Jag rösta inte på mig. Gubben. Jag tycker synd om honom. Okej, kära spelare. Han känns jätteförvirrad alltså. Han kommer... Man märker att han har väldigt svårt för att... alltså, det är därför han har gått runt hela dagen och bara så här pratat med folk, känns som. För att han har väldigt svårt för att attackera någon tillbaka. Mm. Verkar det som ju. Det har blivit dags. Fan, jag vill ha kvar Jonas. Jag vill att ni skriver namnet på den personen ni vill förvisa från spelet. Och den som får flest röster kommer omedelbart få lämna spelet. Varsågod. Ja, det är det. Han kommer skriva Jonas. Det är gött om det blir Jonas, ska det bli skönt att se deras reaktion. Speciellt Fame som är så jävla säker på att det är Jonas. Exakt. Kommer det bli Jan? Nej. Där är också Jonas. Ja. Det känns som att Mi tänkte smart att istället för att peka som alla andra pekar de på mig. Då tycker jag ännu mer att det känns som att hon är förrädare. Ja. Jag kommer rösta på en person som jag faktiskt varit väldigt obekväm med att ljuga för. Och den här personen är näst i tur att offras. Ja, det är Jonas. Mm. Och det var inte Mi, för det hon skrev ju för mig. Förrädare, vilka ni än är, så har ni spelat det här otroligt snyggt. Rösterna är låsta. Vi börjar med dig, Jonas. Jag förstår att jag ligger risigt till och jag måste försöka rikta en blick någon annanstans. Och jag vet inte hur ni kommer rösta, men som jag har sagt så kommer jag rösta på dig, Amy. Bara för att jag tror att du kanske är förälder, alltså inte Anna. Jag tycker väldigt mycket om dig. Hasse, hur har du tänkt? Jag försöker tänka på konkreta saker som kan stärka och tala för och sånt där. Då händer det en sak som faktiskt talar emot dig. Mm. Att du blev dödsdömd. Mm. Jag tror att förrädarna valde ut två personer som var trogna. Och sen slängde de in en förrädare bara för att röra till soppan lite. För att vi andra skulle bli lite förvirrade. Det här är så bra för dem. Och jag är övertygad om att Marco var... trogen och du också. Ni var inslängda för att de tyckte att ni var ett hot. Och då återstår du som fick spela spelet där. Så exakt att, tyvärr, jag tänkte. Jag gillar det. Jag tycker du är härlig bekantskap. Men, ja, bra drag. En röst på mig. En röst på Jonas. Smart. Varsågod Katja. Hur tänker du? Jag hoppas att vi kommer kunna vara vänner i den verkliga världen. Och jag hoppas att du har lurat ihjäl mig. För annars kommer jag bli... Nu spelar hon över igen. Det är det de har sagt. Ja. Det är det de har sagt att hon blir... Det var ju Johanna som sa det, va? Ja. Blir man så jävla ledsen liksom? Det var det Johanna sa. Exakt. Mm. De kommer nog reagera på det nu igen. Ja. Jätteledsen. Där var vi klara för den här veckan. Det var spännande. Ja. Spännande. Det är alltså 3 röster på Jonas, 1 på Nicky. Mm. Det är det vi har. Det ska bli kul att se reaktionen på vad som händer. Vi vet ju inte vem som åker ut än, men det är... Stor risk att det blir Jonas alltså. Missa inte nästa veckas avsnitt. Och kolla länken i beskrivningen om ni vill se det direkt. Och glöm inte att prenumerera också, vi älskar det. Så ses vi nästa vecka. Puss och kram. Tjubla!